Bingolottos kalender är fullproppad resten av våren. Och du som går med som prenumerant sitter förstås på första parkett. Vi bjuder på stor Volvo-special med Peter Harrison och The Boppers. Vår bingo med landslagstränaren Lars Lagerbäck. Semesterbingo med husvila, båtar och resor. Jackpot-veckor med hundratusentals kronor extra. Och tangokavaljeren Lasse Lönndahl. The Streepers, Lill Lindfors, Sven Melander och så en vinstrik säsongsfinal i juni. Bara resten av våren spelar du om 128 miljoner kronor. Så visst kan det löna sig att bli prenumerant genast. Vi skickar lotterna hem till dig och det kostar ingenting extra. Du missar aldrig några vinstchanser för vi påminner dig om du har vunnit. Och du är med i extra bonusdragningar varje månad. I Bingolotto händer det inte plötsligt. Här händer det hela tiden.